trots stort bollinnehav, där vi kunde styra matchen till viss del, så har vi ju för att skapa tillräckligt med målchanser och för att spela tillräckligt bra anfallsspel, så rör vi oss alldeles för lite. Vi har fått lågt bolltempo och mycket touch på bollen på många spelare. Dessutom så har vi ju det resultatet att vi då rör oss för lite på väg i olika situationer, gör att vi inte heller är aktiva i boxen när bollen kommer ner där i andra och tredje läget. Det fanns en hel del sådana tillfällen. Både Hagge, Oskar och Harris och Pontus, det finns lägen både i andra och tredje tillfället där vi inte är på väg in och trycker in. Sen är ju... hanterar vi ju deras kontringsspel på ett bra sätt. Försvarsmässigt. Anfallsmässigt så är vi för långsamma. Och spelar med alldeles för dålig rörelse och var